Det är jätteskönt att vi har vunnit nu. Det var en nervös match, men så ska det vara, för det är då det är roligare att vinna. Det hade inte varit så roligt om det var stor, vi ledde med mycket. Det är sådana här matcher som är roligare att vinna, fast det är jättenervöst. Vi har haft jättebra försvar, tycker jag, hela alla tre matcher. Framåt har det gått sådär, men nu sista så fick vi till det.